Kan du komma igenom här? Nej. Jag är på en chock. Inget på måndag, han är sjuk. Inget på måndag. Vi skulle ha en sån intern sjukhusvagn, vi kan inte göra sådana saker. Ja. Yeah. Fin kaffe med jeras bismak. Internet. Vår egen. Ja. Och samtidigt man ska inte köra med. Ja. Ja. Okej. Vad tar vi? Full? Eller? Svartkatt, vitkatt. Det kan måste ju bara titta på oss. Nej, men Jonas han dokumenterar det. Noga. Måste. Titta, nu ser du på sitt. Titta, det är så ren och klar. Han har till och med disket. Det var med. Jag vill inte skoka kaffe om jag ska inte diska den ordentligt. Vi ringde efter måndag för att han måste vara sjuk. Ja, ja. Jag tror att jag har inte missat någonting. Skicka ut ett sms till Björn. Det är att han visste inte hur han skulle hantera det. Okej, okay. Nej, men den är fel. Jag har glömt den. Han ska köra hem. Den ska stå här, den ska stå här. Vi behöver den. Jag får väl bjuda Calvador som buss. Han ska köra hem. Han vet i alla fall om man gör. Jag hinner inte tvätta den, men den ska man också tvätta. Titta, så svart är den. Jag tror det bara jag på måndag med. Ja? Det kan vi ta på måndag. Okej. Bra. Okej. Så här går det ofta för en farma familj kanske. Tar vi nästa. Vad ligger det här? Ja, ah, det är bra att du inställer det så ni kan, så ni vet hur ska man göra det på riktigt. Okej. Okay. Och vi tar sen. Aha, ni tittar här. Fax. Ja, helt fel. Det är bilden av mig. Lägg av. Är det bara en? Nej, det ska inte vara. Två. Ah, bra. Nej, en är det. Aha, okej. Okay. Och. Okej, tack så mycket.